Tjena ihop allihopa. Nu är det dagen efter Lucia och Benny har slängt av sig stjärngåsmössan och vi ska ut och fiska istället. Det är superklart i vattnet. Det är också ett extremt vattnet är extremt högt också. Så det jag gör nu, det är att jag kommer leta upp fisken. Jag kommer alltså stå och paddla och helt enkelt paddla och titta tills jag ser fisken. Det är ju ingen anledning att fiska där inte fisken är. Jag har redan sett en fisk stå väldigt strandnära och det är det som är typiskt här nu när det är högvatten. Det är att fisken ställer sig i kanterna, väldigt nära kanterna ofta. Ofta kan det vara överhäng vid vassar och sånt. Och det är klart att det är kristallklart i vattnet och så de äter ju varandra så vill de ju ha skydd. Och nu är det ju kristallklart och soligt så att befinna sig ute i öppen terräng så att säga, det kan vara farligt för en mindre gädda. Så då ligger de ju oftast vid strandkanterna och trycker där det är skyddat. Jag ska alltså flugfiska och som ni ser så använder jag mig av linkorg. Här har jag ju allting förberett och klart. Linan ligger ute, spöet ligger på plats. Och det är egentligen som att dra en revolver och skjuta direkt när jag ser någonting. Så att jag är förberedd. Så står jag alltså och paddlar nu med grejerna färdigt på sidan här. Och tills jag ser någonting. Och antingen då så paddlar jag då eller lägger jag ut ankare, drivankare. Eller helt enkelt om det är som nu är jag på en skyddad sida. Jag behöver alltså inte ankra. Då kör jag ju med fri kajak. Den utrustning jag använder mig av det är Sameos. Det här tycker jag absolut är det bästa flugspöet som jag känner till och använt. I alla fall för gäddfiske. Det är ju Jade-serien, Predatorn. Och i detta fallet är det en peregrinrulle. Det finns ju flera varianter som Sameo har. Mycket bra rullar tycker jag i alla fall att de är. Färgen, nu är det inte mulet så egentligen är det en mörkvärdesfluga. En svart fluga med lite guld och rött huvud. Men det är en av mina absoluta favoriter. Jag ska börja med den så får vi väl se om det funkar. Så kanske jag byter till en papegojfärgad. Den linan jag använder mig av det är en långsam intermediate-lina. En gäddlina som skjuter bra. Kan lätt kasta över 20 meter inklusive tafs så det räcker ju absolut. Speciellt när du har kajak för jag stör ju inte fisken alls på samma sätt som jag gör med en båt. Jag kan komma mycket närmare så att mina 20 meter, ofta kan jag ju paddla förbi en fisk som på 2 meters avstånd så ligger still och den rör sig inte. Ibland sticker den försiktigt iväg när den är lite störd av skuggbildningen. Men jag kommer mycket närmare så jag behöver inte ha någon trimmad multiplikatorrulle som kastar bort 50 meter för att kunna passera den störcirkeln som alla båtar har då med oavsett om de har elmotor eller vanlig motor eller bara skuggbildningen skrämmer ju helt enkelt. Den har mycket större skuggbildning och tryck och allt det där som gör att som gäddan absolut detekterar. Men i detta fallet kan jag vara mycket tystare. Kommer mycket närmare. Det är bara så och de som inte förstår det förstår egentligen inte hur fisken reagerar. Det med stealth fishing och att hålla käften när man är ute på olika sätt. Ja, det är gott. Ska se om vi hittar någonting.
dags att åka hem igen. Ja, en trevlig tur Benji, eller vad säger du? Ja, du kan ju fortsätta ett bra tag till. Men jag kanske ska dra oss hemåt för lite mat och lite annat. Ja, detta är vinterfiske efter gädda med fluga från kajak. Och hoppas att du får sett lite grann om
hur jag gör. Det är så svårt att förklara. Att det bästa är ibland att låta bara kameran gå. Så. Inte varit några större gäddor, men har ingen större betydelse, tycker jag. En sån här dag. De flesta har haft jättestora problem nu och fiskat från båt och med det här klara, lugna vattnet. De hade säkert inte fått ett pet på grejerna. Men flugor, jag kan ju fiska så pass långsamt. Presentera så pass långsamt. Och jag är ju helt opåverkad när jag går. Ja, helt opåverkad är jag inte. Det är klart att jag märks också även om jag har kajak. Men min störradie runt om mig är avsevärt mycket mindre än när jag kommer med en elmotor eller någonting. Jag paddlar försiktigt stående tills jag ser att gäddorna finns där. Antingen moln eller att jag ser själva gäddan simma iväg. Och när jag ser ett antal sådana så börjar jag fiska med använder mig då av drivanker. Oftast, även om det blåser lite, så lägger jag ut drivanket. För då kan jag långsamt och fint fiska av ett område. Eller om jag driver in mot vassen så lägger jag ut som nu då ankaret. Och då står jag precis tvärstill och så kan jag fiska av ett område. Ta upp ankaret efter ett tag, glida ner med vinden ytterligare 25-30 meter, ungefär kastlängd med fluga och fortsätta fisket. Det är ungefär så jag gör. Så nu ska vi eller jag ska paddla tillbaka. Benji ska få åka med. Han är bara en trevlig kamrat. Han behöver inte paddla. Han är duktig på att lokalisera gäddor och ge mig glada tillrop. Eller så, vad säger du, Benji? Är du nöjd? Ja. Tack ska du ha för idag. Hej!